Fy fan, ena stunden ska jag bara äta fett. Bacon och bry till levern kollapsar, vet jag. Ja. Och sen när jag provar det i två dagar, då ska jag bara äta sånt som varken har blivit stekt eller kokt, som är rött. Sånt som har ramlat ner från träet. Plopp. Ja, då är det råfod, vet jag. Och sen när jag provar det i två dagar, då gör jag en 5-2. Då ska jag äta och dricka ett evigt huller om buller, vet jag. Nej, jag brukar köra 7-23, ja. Jag går ut på att ni äter och dricker vad fan ni vill i 23 dagar och sen vecka innan lön då det ändå är tomt i kylskåpet. Då röker ni bara och dricker kaffe. Ja.